Hej och hjärtligt välkomna till den här mysfredagen här med Tord Nilsson i dörrhålet och vi har Marcus Byggstryck Yngvesson med sin nyutsläppta t-shirt utgåva på sig där. Vi kör uppvärmning till dagens pass, det är boxböj 160 kilo. Vi kör 6 stycken sexer. Byggstryck av allt musik om ni undrar vad som låter i bakgrunden. Ja. Nej, men det blir tungt. Japp, kör mobbe, set 4. Lätt. Bra, bra, bra. Bra mobbe. Som en maskin. Ja, det är det. Mycket bra. Det är bra klubbe det här, alltså. Ja. Bra för dem. Klubbe? Ja, vänta. Uff. Här har vi det bra. Ja, det är nästan så här. Vänta. Lite den starkare då. Fan, jag såg det sprack lite i sömmen där, precis. Ah shit, det här är ändå ultra i de här t-shirtarna. Ja, ultra. Oh yeah. Man liksom bilvinkel. Nej. Jag fick reda på det igår. Aha. Och jag har tränat här och haft problem med att få till bra filmer i snart 2 år liksom. Nu kan jag få bilvinkel. Ja. Det hörde ni nu alla followers va? Nu är det nya grejer på G, för Mackan kan få vidvinkel. Nu kör Mackan sitt 6:e set, uppvärmningssätt, 160 kilo. Vi har kört på bra, det har tagit typ 20 minuter att köra 6 sexer. Så det är väldigt bra, det är uppvärmning. Vi står bredare, vi kör ner på bänk. Det är för att vi ska bli ännu grymmare i marklyft bland annat. Ja, sista. Lätt. Snyggt. Easy. Första arbetssättet här kan man säga med lite taggning här nu. 2:20 på stången. Yes. Ja. Mackan är lite nervös här för att han ska gå tungt till, men det kommer gå bra. Han måste bara tagga till ordentligt bra nu. Ja. Ja. Kom igen nu. Bra feeling nu. Ska kännas bra här. Ja. Oj ja. Yes. Gör det. Det är bra. Ja. Två till! Yes! Bra, Mackan! Japp! Oh ja! Bra! Bra! Spott mot hans schema som Josef har gjort som är väldigt tufft. Så idag så kommer det att bli någon form av reps-bebis sen så småningom. Men nu är vi uppe på en femma på 2:50 här. Vilket är en bra uppvärmningsvikt. Så nu får han börja tagga lite här. Yes! Nu tar vi in lite! Ja! Oj ja! Bra! Oj ja! Det är lätt! Kom igen! Ja! Två ja! Bra! Yes! Två ett par! Bra! Bra! Två till! Kom igen! Ja! Bra! Två kom igen! Sätta. Yes! Kom igen! Bra! Bra, bra! Bra, bra! Det är bra! Nå 60 kilo på det. Han har kört en väldigt lång period med trap bar. För att han har lite trasig rygg. Men nu kommer det igång lite med vanlig marklyft igen. Nej! Bra! Ser väldigt snettigt ut, mobbe. Ja, det kändes faktiskt sjukt lätt faktiskt. Ja, jättekul. Uppvärmningssättet som egentligen är så tungt så det räknas ju såklart som ett arbetssätt också. En femma på 2:75. Vi vill tillbaka till den här 400-formen han hade för ett par år sedan och ännu bättre sen. Så nu är vi stadigt på väg uppåt med vikterna i marken här hela tiden. Behöver han tagga till där? Ja, kom igen! Nu tar vi till lite. Kom igen! Nu tar vi igen. Nu tar vi. Full kräm från lyftet där nu. Yeah. Ja, nu tar vi! Yes! Så ja! Tryck! Så ja! Ja, kom igen nu! Fortsätt! Fortsätt med bra energi här! Tryck! Och lätt på sista nu! Ta i nu! Ja, tryck! Kör vi lite behind the scenes här, Mackan. Vi ska inte störa han nu för han står och laddar upp. Det är ju så här när man ska göra. Prestera i form med sin PB-miljö och sådär, eller med sin PB-nivå så krävs det så jävla mycket. Man vet det kommer göra ont, man kommer att lida, man kommer få till allt vad man kan och det är jävligt liksom påfrestande. Så det gäller att liksom allt ska stämma. Det viktiga är att vara med i skallen, liksom kroppen är stark, det vet vi redan. Men den mentala biten är liksom det tuffaste. Idag ska han göra flera stycken femmer på 300 och han har som bäst bara gjort en femma på 300 tidigare så det blir jättereps PB här på 300 är tanken. Så nu laddar han upp inför första
första femman här, den ni ser den nu. Nu tar han babypuder på shortsna. Och det är alltså för att inte stången ska liksom fastna i shortsna. Och det ska liksom hindra lyftet, för det är jävligt störande. Så han tar babypuder så att stången ska glida bättre om den råkar liksom nudda kroppen. Så det inte blir något onödigt avbrott där. Sätter han på rätt musik har vi redan gjort. Tarkar händerna så man inte ska få något problem med greppet. Tårdan står bredvid där borta och laddar han också. Yes. Ja, nu taggar vi till. Full jävla power nu. Nu vill vi se lite grist då! Kom igen nu! Bra teknik och full styrka nu! Ja! Nu suger vi! Nu kör vi! Ja! Ett! Kom igen nu! Yes! Tryck! Använd benen! Tryck! Tryck! Kom igen! Två till! Nu trycker vi på! Tryck, tryck, tryck! Och sista! Tryck nu! Fullt från botten! Tryck, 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 tryck! Så ja! Upp på skiten! Bra Mackan! Bra Mackan! Snyggt! Grymt! Yes! 2-10 för Mobbe här. Det är riktigt lätt. Men det är typ det tyngsta ändå han har varit uppe på sedan ryggskadat på flera månader. Det ser ju väldigt bra ut. Mycket bra Mobbe. Hur känns det bra? Det ser ju väldigt bra ut. Jättebra. Kul. Kul. Ja, kul. Grymt jobbat. Tack. Kom igen nu! Yes! Ja, för fan! Kom igen nu, Mackan! Nu är Mackan Sandra. Vad han gör blir det PP här nu. Han har tagit en femma på 300 som bäst tidigare. Nu ska han påbörja sin andra femma här nu. Kom igen! Tagga nu! Full kraft! Ja, nu kör vi! Ja, kom igen! Så ja! Kom igen, tryck, tryck, tryck! Så ja! Två till nu! Tryck, tryck, tryck! Så ja, och sista! Nu tar vi fullt här! Hitta kraft, vi måste ta i fullt! Tryck, tryck, tryck! Lätt! Bra! Yes! Så ja! Maggan drar på sin favoritlåt Carola och Sara Larsson. Kom igen nu Sara och Karo. Ge mig styrka. Ja, jag väljer att passa på det där. Men hur som helst, nu ska han göra sin tredje femma på 300 kilo rå. Han gjorde alltså två första femmorna. Gick bättre än förväntat. Ska uppladdningen störas av att draggrimmarna är borta? Ja, det är det här som kan hända när man... Här kommer begåvningsreserven och ska hjälpa till och leta här nu. Oj, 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 där hittar vi dem, ja. De är svarta, så du. Yes! Tryck på från första jävla stund nu! Tagga! Ja! Så lätt! Tryck, tryck, tryck! Tryck! Håll i energin! Tryck! Håll i energin nu! Tryck, tryck, tryck! Tryck! Nu laddar vi om! Tryck, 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 tryck! Oj vad lätt! Oj vad lätt! Han är nästan blind av trycket, men klarar det ändå. Ja! Ja, ja, ja! Vänta, vi ska se om ögonen har poppat in i ögonhåren igen. Jävlar, vilket tryck! Det har man inte sett sen du tog på din tid, Nilsson. Nej, det är ju länge sedan. Vad tog du i marklyft när du var som bäst? 3.20. Ja, men du gjorde ingen femma för det, va? Så, nej, en etta. Nej, nej, det var ju sjukt bra i minus 105-man. Ja, ja, det var bra. 100. Ja. 100. Nej, det är brutalt. Det är bra, Macka. Jo, yes. Mobbes femte set. Bra. Bra Mobbe. Kom igen. På 2-10. Ja. Bra. Kom igen nu. Bra. Kom igen nu. Det är det. Bra Mobbis.
Riktigt bra. Nu jävlar Mackan! Nu visar du fulländningar! Nu är det alla sota och klarar det sista jävla sättet här nu. Full kör från början nu! Nu ska du vara så jävla bestämd! Nu taggar du! Ja! Kom igen nu! Tryck, tryck, tryck! Så ja! Tryck, tryck, tryck! Kom igen! Kom igen! Tryck, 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 tryck! Och en till nu! En till nu! Lätt! Tryck, tryck, tryck! Oj, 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 oj! Lättaste sättet! Lättaste sättet! Lättaste sättet! Finns med! Ja! Finns med! Fy fan vad bra! Bra! Det är det. En... Du! En evig analys vad det gäller den här killen, det är att han blir efter 10, 20, 30 lyft, då blir han som bäst. Mackan säger att han är uthållig, jag och Tårda säger att han är trögfattad. Ja, och trögfattad och brutal. Så han kroppen och hjärnan fattar inte, jaha jag ska ta i, tänker han. Och sen tar det 20 lyft innan han fattar att han ska till riktigt häcke. Fan, mycket bättre än förra. Shit. Nu ringer vi till Josef och säger att han ska öka. Nästa gång är det 8-5, säger vi. Nej, fantastiskt, Mackan. Tack, grabbar. Det är bra. Tack för stödet. Det är bra. Det var roligt att se. Det är... Har du något att säga till dina followers innan jag trycker på pausknappen där? Första set var nog absolut bäst, alltså. Ja. För det tog mig egentligen femman på 2,75 var nästan bäst, för... Ja. Men jag kändes tung om veta att man ska göra 4-5 på 25 kilo till. Ja, det är knäckande, men nu har jag lärt mig mycket om mobbe. Ta ett set i taget, en rep i taget. Och sen helt plötsligt är man klar. Vad kände du efter första femman då? Kände du att fan jag fixar inte det här? Ja, absolut. Och ändå på något jävla sätt kunde du gräva. Du tog lite längre pausen, men det var ändå så här, vad kan du ha tagit 6-7 minuter mellan sätten liksom. Så det var inget överjävligt lång liksom. Nej. Nej, det... Så, nej, shit. Nej, nej, riktigt imponerande. Verkligen. Bra jobbat, see you later. Ja, det är bra.